21 och 45. Eh, Ange talet k så so att uttrycken kan faktoriseras med hjälp av kvadreringsreglerna. Så so, om vi tittar på A nu då så so har vi x upphöjt till två minus fjorton x plus. Det tar vi den sen. Men fjorton, vi måste ha negativt två Multiplicera med det första x Multiplicera med det sista, vi måste ha 14, då måste vara 7 så där, kommer att vara 49 så skriver jag här nu k är lika med 49 alltså 7 upp till 2, samma sak som i kvadreringsreglerna som är b upphöjt till 2 okej, okay. och den här nu då x upphöjt till 2 um. Jo, no. eh, x plus b är det. Jag tror det är lite för nära varandra. Jag, jag gör det här. Och med en annan penna också. Okej, okay. b gör jag här. x upp till 2. Det gick så fort med a så alltså jag kunde inte hinna tänka x plus. Och den här k skulle jag kunna multiplicera med 2. Multiplicera med x dividerar med 2. Så har jag, Eller 2x, kanske det är fel att skriva. Kanske det är rättare att säga så här. 2x multiplicerar med en halv. Ja, precis. Så får jag fortfarande mitt 2. Så 2 multiplicerar med en halv är också 1. Så so Det betyder, att min sista termen är en halv, det vill säga en fjärdedel. Alltså en halv i kvadrat är en fjärdedel, en halv i kvadrat är ett i kvadrat är ett, två i kvadrat är fyra. Så k måste vara en fjärdedel.